الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ny ordförande Muradul Ghalib Weststål. Varsågod Muradul Ghalib. Assalamu alaikum. Hej allihopa. Välkommen till demonstrationen. Idag samlar vi här samband med minne av Gulja-massakern och Kinas pågående inhumant förtryck mot uigurer och andra folkgrupper i Östturkestan. Varje år den 5 februari ger Uiguriska utbildningsföreningen uppmärksamhet till fullfasande händelser som ägde rum den 1997 som lett till död och försvinnande av hundratals fredliga uigurer. Idag är den 22:a årsdagen av Gulja-massakern och förblir ett påminnelse om den orubbliga kinesiska statsmakten att bekämpa alla former av oliktänkande och den synliggör även den pågående repressiv politik som ut av den kinesiska regeringen i Östturkestan. Den 5 februari 1997 samlades tusentals uigurer för en fredlig demonstration i staden Gulja i Östturkestan som svar på en fortsatt kinesisk aggressiv och förbud mot uiguriska sociala organiseringar som kallade Meshrep. Protesterna var omedelbart uppskärs av kinesiska säkerhetsstyrkor. Skördade minst 100 liv och många fler skadade. Nästan 400 arresterade och bland annat mer än 200 avrättade därefter. Vad som händer i Östturkestan, eller rättare sagt Kinas håller på att göra i Östturkestan. Sedan april 2017 har den kinesiska regeringen accelererat sin strejkhat. Kampanj mot uigurer och andra folkgrupper i Östturkestan. Där är Kinas nya Sidenvägens kärnpunkter och port till Eurasien. Kinesiska regeringen har placerat mer än 1 miljon uigurer och andra grupper i hemliga koncentrationsläger där oskyldiga uigurer och andra etniska kvarhålls utan rättslig process och där de utsatts för fysisk och fysisk missbruk och förtryck utan rättslig hjälp. Den kinesiska regeringen har förvandlat hela regionen
till ett polisstat den 21 århundradet genom övergripande kontrollerat och högteknologiskt övervakningssystem som övervakar alla aspekter av uigurer och personliga liv, som tvångplacerat av han-kineser i uigurernas hem, tvångsäktenskap sker också. Inte nog med att uigurer som bor i exil såväl i Sverige hotas för sin frihet att uttala sig mot kinesisk politik genom hotade vedergällning mot familjemedlemmar hemma, och det här avbrutit kommunikationen med regionen. Befolkningen av Östturkestan har levt under den kinesiska kommunistpartiet totalitärt styrt med den ena blodiga politiska rörelsen efter den andra, som syftar till att ta bort alla religioner som oliktänkande folk. Vi glömmer aldrig detta blodiga händelsen. Hör ni, kinesiska representanter, och för vidare detta meddelande till kinesiska ledningen i Peking. Ni säger Kina är framgär för rådande fred i världen. I verkligheten förstör ni fred i världen genom att ha fortsatt ockupation i Östturkestan. Vi ser nu slutet av kinesiska totalitär regeringen. Ty ni har stört Östturkestan med järnhand och ni har förtryck och dödade oskyldiga befolkningen. Den blodiga och liv som ni har orsakat i Östturkestan kommer att svepa er i hamn. Som historien lärt oss, och det bara möjlighet sker i konfliktlösningen när statligt ansvar för brott mot mänskliga rättigheter erkänns och förvärras ställs inför rätta och ockupater lämnar ockupationen i området. Uiguriska utbildningsföreningen uppmanar den kinesiska regeringen att först stänga koncentrationsläger och släppa ut alla uigurer och andra befolkningen. Sedan lämnar Östturkestan utan några villkor. Tack för mig och allihopa. Tack för Murad El Ghalib. Och vi upprepar lite. Kina dödare! Kina dödare! Kina dödare! Kina dödare! Kina mördare! Kina dödare! Kina mördare! Kina dödare! Kina terrorist! Kina terrorist! Kina terrorist! Kina terrorist! Kina fascist! Kina fascist! Kina fascist! Kina fascist! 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 Kina fascist! Kina fascist! Kina fascist! Kina fascist! Kina terrorist! Kina terrorist! Kina fascist! Kina fascist! Mina kära bröder och systrar, vi har samlats här idag för att protestera mot kränkningarna av de mänskliga rättigheterna i Östturkestan, känd också som Xinjiang, provinsen i Kina. Vi har samlats här idag för att göra andra medvetna om Östturkestan, framförallt de lidande som muslimerna, uigurmuslimerna får utstå, om de så kallade utbildningslägren, de koncentrationslägren och begränsningarna av religionsfriheten. Hela världen vet att religionsfriheten är begränsad i Xinjiang-provinsen. Miljoner av människor av uigurursprung skickas till så kallade utbildningslägren. Det rätta är koncentrationslägren mot deras vilja. Det är förbjudet för uigurbarn och statsanställda att besöka moskéer. Det är till och med förbjudet för muslimerna att utföra bönen hemma.
Uigurernas hem kontrolleras av kineser som placeras hos dem. Uigurerna kontrolleras och tvingas att följa kinesiska traditioner och får inte utöva religiösa plikter. De som inte följer dessa kinesiska traditioner anses utgörande motstånd mot kinesiska värderingar och fängslas helt utan rättegång. Det är tusentals människor som man inte fått kontakt med. Vi vet inte hur de mår. Vi vet inte ens om de är vid liv. Statsanställda har inte rätt till att fasta under Ramadan-månaden. I de obligatoriska utbildningslägren undervisas det kinesiska kommunistpartiets ideologi. Islam förnedras. Uigurerna som inte accepterar förnedringen av islam torteras. Vi vill att EU-länderna och de ledande länderna som USA, Turkiet och Ryssland ska genom diplomatiska medel ta kontakt med den kommunistisk-kinesiska regeringen och begära att de ger upp förtryckningspolitiken och garanterar uigurernas grundläggande rättigheter. Vi förväntar oss först och främst att FN och andra internationella organisationer ska framföra politisk medel för att den kinesiska regeringen ska ändra på sin politik. Vi vill också att Sveriges regering tar sitt ansvar och med politiska medel begär att Kina omedelbart stoppar förtrycket av uigur-muslimerna. Statsministern och utrikesministern måste sluta tiga och omedelbart markera för Kina att de måste följa mänskliga rättigheterna. Bara för att Kina är en av världens ledande ekonomiska styrkor bör man inte vara tyst framför dessa omänskliga, representativa politik som kränker mänskliga rättigheterna. I synnerhet har media en viktig roll i detta anseende. Kära syskon, jag vill av Milli Görüş namn tacka er för att ni har deltagit i denna demonstration. Om vi är tillsammans kommer vår röst att höra bättre. Vi kommer att vara starkare och synas bättre. Kanske är vi inte starka nog till att stoppa denna förföljelse, men vi vill visa att vi är på den rätta vägen. Liksom myran som bar vatten för att släcka elden, som hade avsikt att bränna profeten Abraham. Jag vill tacka er för att ni lyssnade på mig. Tack! Kina går Östturkestan! Kina går Östturkestan! Öncelikle kendim bir tanıtayım. Ben İsveç Ülke Ocakları teşkilatlardan sorumlu Ümit Dölek. Bugün buraya toplanma sebebimiz malum. Doğu Türkistan'daki zulüm altında yaşayan kardeşlerimiz için. Öncelikle zaman ayırıp buraya gelen herkesten Allah razı olsun. Biz ülkücüler olarak başta Türkiye olmak üzere dünyanın her yerinde Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz için en ön saflarda olmuşuzdur her zaman. Her zaman onların sesi, her zaman duygularına ortak olmuşuzdur. Bizler Türk milliyetçileri olarak rehber Kur'an, hedef Turan derken Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi her zaman Turan'ın bireyi olarak görmüşüzdür. Kızılçin'in kardeşlerimize yapmış olduğu bu vahşeti, bu soykırımı kınadığımızı buradan bir kez daha ifade etmek isterim, belirtmek isterim. Rabbim bizlere iman nasip ettiği sürece, bizlere güç, kuvvet verdiği sürece bizler her zaman kardeşlerimizin yanında olacağız inşallah. Elbet bir gün bu zincirleri kıracağız. Elbet bir gün bu Kızılçin'in yapmış olduğu zulmün hesabını soracağız. Bütün dünya 3 maymunu oynasa bile, sessiz kalsa, kör baksa, kulaklarını tıkarsa bile biz kardeşlerimize yapılan bu soykırımı haykıracağız. Bir gün mutlaka tüm Türk devletleriyle Çin Seddi'nde buluşacağız. Madem ki unutmuşlar Kürşat adlı çeriği, hatırlatırız yine o yağmur kokan geceyi. Sözlerimin başında dediğim gibi biz ülkücüler olarak
her zaman kardeşlerimizin yanındayız. Başta Maruf Uygur Derneği olmak üzere böyle güzel bir programda emeği geçen bütün STK'lara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve cenazesinden dolayı hiç aramızda bulunamayan İsveç Ülke Ocakları Başkanı Sinan Atak Beyefendi'nin selamlarını ve en derin muhabbetlerini sizlere sunuyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Aleyküm hürmetlik vatandaşlar, assalomu alaykum hürmetlik do'stlar. Butun dunyoning har bir yeridan kelib bizni qo'llab-quvvatlagan do'stlarimizga chin qalbimizdan rahmatlar bo'lsin. Teşekkürler hammangizga bizni destek etdingiz. Uyg'ur xalqi hozir eng yomon ahvolda. Uyg'ur xalqi jahonda misli ko'rinmagan bir ahvolda qilibdi. Någon gång efter andra världskriget någonsin aldrig ska hända som hände i Central Europa. Aldrig ska ske, men nu år 2017 nu händer det egentligen folkmord. Det egentligen koncentrationsläger. Det bekräftas från olika håll. Men nu vi sitter här demonstrerar mot kinesiska omänskliga politik. Men den här stunden kanske dör flera av oss där i Östturkestan. Men vad ska vi göra? Vi ska säga till omvärlden, vi ska säga till alla, vi ska säga till politiker, vi ska säga till författande journalister, vi ska säga att i Östturkestan pågår en folkmord. Det pågår koncentrationsläger som ägde rum i andra världskriget. Idag vi samlas här för att protestera mot kinesiska maktens politik. Xi Jinping säger vi utropade kinesiska folkrepubliken år 1949. Men år 2049 ska vara i toppen. Hela världen kan vara kinesisk. Det säger. Är det möjligt att idag uigurerna utrotas, imorgon grönländerna utrotas? Vi kan komma hit också. Är det möjligt att tillåta den kinesiska människan att gå sådär långt? Är det möjligt att man ska vara tyst här? Att vi ser att det verkligen pågår en folkmord. Du ska vara tyst här? Jag tror inte. Därför vi ska säga den till omvärlden. Vi ska informera hela tiden. Vi ska inte stoppa en stund eftersom vår folk väntar på oss. De väntar på hjälp. De säger att hjälp oss, men hjälpen kommer inte. Är det möjligt? Jag tror inte. Vi ska säga till dem, vi ska hjälpa er som är möjligt. Vi kommer att hjälpa er. Frihet för uigurerna! Frihet för uigurerna! Frihet för uigurerna! Frihet för uigurerna! Kina fascist! Kina mördare! Kina mördare! Sözüyle ve duasıyla bitirmek istiyoruz. Rafet Hoca merhamet. Merhaba. Selamünaleyküm. Evet, köz vurdu inşallah. Kardeşimizin, Abdullah kardeşimizin söylediği gibi. Evet, burada durmakla Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin acısını dindiremiyoruz. Çin'in işgalini, soykırımını, insansızlık suçlarını, uluslararası hukukları ihlalini engelleyemiyoruz. Ama
buradayız. Kös vurdu. İnşallah kösün vurmasıyla başlayan bir mücadele neticeye ulaşacak. Asla bize yapılan haksızlığa, kardeşlerimize yapılan zulme razı olmadık ve asla razı olmayacağız. Ve asla da teslim olmayacağız. Asla asimile edilmeyi kabul etmeyeceğiz. Asla yok edilmeyi kabul etmeyeceğiz. Daha dündü. 50'li yıllarda İslam devletimiz vardı. Doğu Türkistan İslam Devleti. Kuzey Kafkasya İslam Devletimiz vardı. Ömrü uzun olmadı. Olsun. Bir hayalimiz ve idealimiz var. Bir ülkümüz var. Bir hedefimiz var. Bugün düşmüş olabiliriz. Düşmüş olduğumuz yerden kalkmayı bileceğiz. Biz göremezsek çocuklarımız görecek. Gelecek bizim olacak. Hak gelecek, batıl yok olacak. Onu bildikleri için oradan ses çıkartıyorlar. Buradan 300 kişinin çıkardığı ses inanın onları korkutuyor. Kalplerindeki korkuyu bastırmak için bağırıyorlar. Onun için Öztürkistan'daki, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize ondan dolayı zulmediyorlar. Onların hafızları, onların alimleri, onların yeni yetişen İslam'ı öğrenen gençleri onlar için ölüm korkusu. Biz biliyoruz. Allah bize bazen zorlukla imtihan eder. Hepsi imtihandır. Zorlukta sabır gerekir. Ama asla vazgeçmemek gerekir. Vazgeçmiyoruz. Geçmeyeceğiz. Çünkü biz haklıyız. Biz haklı olan da güçlüdür. Asla vazgeçmeyeceğiz. Şehitler veriyoruz. Kızlarımızı, hanımlarımızı, namusumuzu lekeliyorlar. Onları hiç de hoşlanmadığımız, konuşmaktan bile utanç duyduğumuz durumlara sürüklüyorlar. Bu içimizi yakıyor. Aciz olmak insanı hakikaten gerçekten içini yakıyor. Ama güç ve kudret sahibi olan Allah gün gelecek o gücü bize ve evlatlarımızın eline verecek. O zaman biz asla onlara zulmetmeyeceğiz. Adaletle nasıl muamele edilir onlara göstereceğiz. Dün gösterdik. 100 yıl önce, 200 yıl önce Doğu Türkistan Devleti kuruldu varken, ondan önce Kaşgarlar varken, daha önce atalarımız orada egemenken gerçek adaleti görmüşlerdi. Gene adaleti göstereceğiz. Bugün sabır günü, karanlık günü, birlikte olma günü ve asla teslim olmama günü. Acı çeken kardeşlerimiz için dua edelim. Allah onların ayaklarını berkitsin. Onların imtihanı çok çetin. Şurada iki rüzgara dayanamıyoruz. O kamplarda kalan, işkence gören, zulüm gören, dinini yaşamaması için baskı gören kardeşlerimiz gerçekten büyük sıkıntıda. Onlara dua etmeye ihtiyacım var. Dua etmeye davet ediyorum. Onların duaya ihtiyacı var. Allah onların ayağını berkitsin, onlara güç versin. Şehitlerimize Allah rahmet etsin. Onlarla bizi inşallah cennette buluştursun. Biz buradayız, vazgeçmiyoruz, sonuna kadar gideceğiz. Çin korkmaya devam et, biz geliyoruz. För drygt 20 år sedan protesterade ungdomar i Rulja på ett fredligt sätt i krav om frihet. Ni dödade dem alla. Nyligen har ni arresterat viktiga lärda uigurer som kunde utveckla uigurska folket och vårt samhälle. Ni har säkert mördat dem. Kina mördare! Kina mördare! Kina sätter dit mer än 3 miljoner uigurer i koncentrationsläger för att förgöra uigurer. Detta kallas folkmord. Kina terroriserar sin egen befolkning. Kina terrorist! Kina terrorist! Detta sker mitt under näsan på världsorganisationer. Vi säger att världen borde bli kritiserad för att inte stoppa Kina. Bojkotta Kina! Frihet för uigurer! Länge leve uigurer! Länge leve turkfolk! Länge leve turkfolk!
Suyumlik akıla ukula hadiler şu vakitte namayişini tügütüş ki kara kakan tük ama yaşlarımız Allah'a hazırlak gelgen bir duası vaken İmamımız Ömer Asım'ın yardımcı imamı Bilal Ablet tatlı hem kıska İskimini dua kıplensin şu mübarek dua bilen akılaştırayla kanı Bilal merhamet. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهول به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا ما أبدا ما أبقيتنا. Ya Allah, milletimizni mazlum Xitoydan qo'g'digan, islomning to'rikini tushirib buzmoqchi bo'lgan Xitoydan qo'g'digan, vatanimizdagi Uyg'urlarga hurriyat bergin. Sen hamma narsaga qodirsin ya Allah. Biz sana duo qilishdan boshqa amalimiz yo'q. Uyg'urlarimizni zulmdan qo'g'digan. Ya Allah, andadlarimizni, hadisanlarimizni, akı fikirlerimizni Xitoy necis baskın kafirden qo'g'digan. Türmedeki qeyrindoshlarımizga osonlik qilib bergin. Ya Allah, sen hamma narsaga qodirsin. Sen xohlasan vatanimiz ozod bo'ldi, xohlamasan bo'lmaydi. Ya Allah, bizga yordam qo'lingni uzatgin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك نو اوصل التربيه داغنست مستراخونن تاكوني الله ok şampadimi dos ida spesiyal pro kalkışvaxonen Allah müşekegen her bir kadiminglarga qiyomatda hech narsa asqatmaydigan tarozi mizonining eng eg'ir keldigan yerda qilsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohga emanet.